Derivera med deriveringsregler nästa igen. Så vi ska vi väl göra det. Ja, hoppas att ni blir inte störd. Ja, musik, musik, musik på andra sidan, på andra rummet. Där vi i är lika med x upphöjt till 7. Så jag har min studio. Nej, jag skojar bara. Nej, det är inte en studio. Det är de som har en studio, inte jag. Så i prim nu då är lika med 7, alltså n. Multiplicera med x upphöjt till 7, så tar jag med 1. Så blir det 7x upphöjt till 6. Ska vi titta på b. Ändrar vi. Då har vi, säger den, y är lika med 6x upphöjt till 4. Så har vi y prim är lika med 6, alltså k, konstanten, multiplicerar med 4, multiplicerar med x upphöjt till 4, subtraherar med 1, så har vi 24 x upphöjt till 3. Vi tittar på c. Y är lika med x upphöjt till 3, adderar med x upphöjt till 8. Mina ögon ser inte riktigt. Y är lika med, så har vi 3, multiplicerar med x upphöjt till 3, subtraherar med 1, adderar med 8, multiplicerar med x upphöjt till 8, subtraherar med 1. Så har vi 3x upphöjt till 2, adderar med 8x upphöjt till 7. Och sen tar vi d där nu då. Där har vi y är lika med 4x upphöjt till 2, adderar med 5x upphöjt till 3. Ja. Så i prim då, så har vi 4, multiplicerar med 2, multiplicerar med x upphöjt till 2, subtraherar med 1, adderar med 5, multiplicerar med 3, multiplicerar med x upphöjt till 3, subtraherar med 1. Så har vi 8x, adderar med 15x upphöjt till 3.